Den här är också rätt kul faktiskt. Ja. Thomas Wernersson. Ja. När vi spelade i UEFA-cupen 82 i kvartsfinalen mötte vi Valencia. Och då träningen innan matchen så fick han en smäll på axeln. Ja. Så han var tvungen att ta bedövningssprutor då. Ja, det här har jag hört. Det här är skit. Ja, han var tvungen att ta bedövningssprutor. Och sen dagen efter då, så är det matchen då. Så fick han en spruta innan matchen. Så han liksom skulle inte känna av det här va. Det var ju bara det att de fick en frispark. Frank Arnesen, en dansk. 40 meter var det ungefär. Han sätter den i högra krysset och vi undrar, vad fan är Wernersson? Då låg han ju där uppe, men han fick inte upp armen. För han hade fått en för stark dos av bedövning. Så armen satt här, så han kom inte upp där uppe. Jag tänkte, vad fan gör han?